fyra norrmän här som är skadeglada tror jag. Vad säger ni om Ragnhilds insats? Ja, fantastisk. Ja, jävla bra. Helt fantastisk. Ja, utroligt imponerat. Har ni trott att Ragnhild skulle vinna det då? Nej, det tror jag ingen som har trott. Alla hade trott att Björgen skulle ta hem det här, men... Nej, helt fantastiskt. Men vi svenskar hade ju bestämt att Kalla var drottningen och att det var tronskifte, men det är det inte, eller? Ja, vi får se. Det ser ut som Ragnhild kommer nu. Tar över. Hur skönt är det att få slå Sverige? Ja, hur bra som helst!